Ja, då har vi förflyttat oss västerut igen och nu till Rio. Och på karnevalen som startat idag, den 13 februari. Årets karneval pågår från 13 februari till den 21 februari. Vi befinner oss nu på Sambadrom som är en 700 meter lång stadion med läktare på båda sidorna. Samba-skolor tävlar i parad om bästa tema och finaste dräkter samt bästa uppträdanden. Klädesplaggen för perfekt samba-look på karnevalen ska vara färgsprakande med paljetter, volanger och fjädrar. Paraden kommer in en efter en i bortre änden och tågar ut genom den stora vågen i denna ände av Sambadromen. Ett samba-tema förknippas starkt med Brasiliens pulserande kultur. Det innebär intensiv rytm, färgrika dekorationer och tropiska inslag som för tankarna till Sydamerika. Då lämnar vi Sambadromen och tillbaks i området Gloria där vi bor under själva karnevalen.
Klockan är 2 på natten och även festligheterna på gatorna pågår hela natten. Ny dag och vi bor 6 dagar på detta enkla hotell. Och ett dubbelrum på Monte Castello går på 1600 kronor natten exklusive frukost. Och ändå bokade jag rummet 7 månader i förväg. Hotellprisen är extra höga under karnevalen. Nu ut för att inta frukosten på Subway med 2 bröd och vatten som går på 115 kronor. Och här dansas det även på morgonen och det har varit i farten hela natten. I Rio kan man gå klädd precis hur man vill och man kan dansa överallt på gatorna. Gatudanserna pågår under 4 dagar med full styrka, men i mindre skala flera dagar före karnevalen och veckovis efter karnevalen. Vi lämnar gatulivet och tar tunnelbanan till Copacabana som är gratis för äldre över 65 år.
Och nu på Copacabana Beach, världens mest kända strand. Här dansas och trummas på Strandgatan, Avenida Atlantica i Copacabana. Det dansas överallt och här är det 70 grader varmare än hemma. Så man har ju ingen hemlängtan direkt. Och en sväng ner till Copacabana-stranden. Say hello to Sweden. Ja, för mig är det 3:e gången jag är i Rio och Brasilien. Och sist var jag här för 2 år sedan. Klockan är nästan 6 på kvällen och 32 grader varmt. På natten faller temperaturen till cirka 29 grader. Vi intar middagen i en av strandbarerna och en stek med en öl går på 250 kronor per portion. Strandbarerna är dyrare än de ovanför Strandgatan. Valutan i Brasilien är real och 10 real är 17,78 kronor. Och här badas och sportas även nattetid. På kvällen tar vi metron tillbaks till Gloria, där vi bor denna vecka. Och här är det livat som vanligt. Och från Gloria tar vi en Uber till Sambadromen som vi bokat för 2 dagar. Här är det lång kö igen in till Sambadromen. Det finns flera ingångar som leder till de olika sektionerna. Och ikväll är vi på en sektion var man får bättre överblick över paraden. Displayen visar att det är 25:e sambaskolan som är inne i arenan. Arenan rymmer minst 90 000 personer.
Inträdet till denna sektion går på 74 amerikanska dollar eller 750 kronor per person. Och gårdagens sektion var lite billigare. Men det är stora skillnader i pris på de olika sektionerna som är från 40 dollar upp till över 1000 dollar. Skolorna bygger sina vagnar med olika teman där de dansar och sjunger. De har en egen orkester med sig som går efter paraden. Varje sambaskola består av mellan 3500 till 5000 deltagare och paraderar under cirka 80 minuter. Paraden startar klockan 21 på kvällen och håller på till klockan 6 på morgonen. Karnevalen i Rio är världens största karneval som hålls 40 dagar före påsk. Under karnevalsveckan i Rio beräknas staden ta emot 10 miljoner karnevalbesökare. Därav ungefär 150 000 är utländska turister. Det finns över 60 registrerade sambaskolor i Rio som tävlar i olika divisioner. I huvudligan är det 12 skolor som tävlar om mästerskapstiteln. I andra ligan uppträder 15 till 16 sambaskolor för att kvalificera sig till högsta ligan. Sambaskolornas segrare i karnevalen tillkännages officiellt på eftermiddagen, dagen efter karnevalens slut, inför en stor publik. Och domarna går noggrant igenom alla poäng under en ceremoni som tar flera timmar. Dagen då tävlingen avgörs håller de 6 högst placerade skolorna en stor uppvisning. Vinnaren av karnevalen har då äran att få avsluta hela den storslagna säsongen som den sista akten.
Då lämnar vi sambadromen igen och tillbaks på gatorna i vårt område. Och miljontals människor firar gratis ute på gatorna. Gatorna spärras av för musik, dans och fest dygnet runt. Morgon igen. Vi var ute igår igen till efter 2 på natten. Och här pressar man sockerrör till en sockerrörsjuice. Och TV-kanalen är ute för att intervjua en del av festfyrarna. Nu frukost och här serveras bara rejäla mål typ lunch. Nu är vi i centrum av Rio med katedralen Metropolitana bakgrunden. Gatufesterna fortsätter. Det pågår under 4 dagar, dag som natt. Gatufester kallas för blockos. Där cirka 3-4 miljoner människor per dag samlas på gator och torg. Posso falar de amor? Deixa eu falar de amor, deixa. Vem falar de amor comigo, vem. Alô, voltei. Como eu digo que deixei de te amar. Vamos lá! Mas calma aí também, que eu não quero companhia de baixo desse bagulho não. Ja, det är otroligt livat i Rio. Ja, nästan som en midsommar hemma i Siekasjärvi. Cadê a batida, filho? Ja, man måste svalka sig med en kall öl efter allt dansande. Och efter tar vi en Uber till Copacabana igen. Och där framme ser man toppen på Corcovado med Kristusstatyn uppe på toppen. 2 kaffe, Pepsin och 2 öl går på 88 kronor. Festandet fortsätter på Strandgatan, Avenida Atlantico här i Copacabana och även i Ipanema och Leblon och även runt om i hela Brasilien. Grandes corações que cantam alegre.
Vem depressa o meu amor. E se eu não chegar, vai se a canoa não virar. Olê, o meu lar. Nej, jag fick inte åka att dansa. Däremot brasilianerna som har samma takterna i blodet. De har hela långtradare för blockbordsgatufesterna med plats för orkestrar och artister. Och vi svalkar oss med en Brahma öl under parasollen. Det springer försäljare av mat och dryck fram och tillbaks. Håkan, han är modig som törs äta udda rätter. Och en majsskål går på 30 kronor. Och det som hyr ut stolar och parasoller tjänar bra med pengar. Dagspriset för solstol och parasoll går på 180 kronor var. Och en stor parasoll gick på 360 kronor. You speak English or Spanish? I speak English. Yeah. You Ja, men drinkarna de säljer på stränderna ska man nog vara aksam för. Man vet inte vad som finns i glasen. Good, thank you.